Kanske vloggen. Jag orkar inte. Okej, här är min pojkvän. Ja. Oj, seriös kille. Alltså, jag kan inte vara seriös. Ja, superglad. Du filmar mig. Ja, du är så söt. Okej, jag sitter på honom. Så att om ni, han är inte så kort. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men säg inget då. Måste jag göra någonting? Och vad vig jag är. Vig? Mina ben är där. Fast de är så här vikta. Grejer. Jag ska grejerna på det.